Tjena som anställd, Terios. Och välkommen till Skate 3. Så jag tänker bara lite snabbt förklara vad det här spelet är. Innan videon börjar, så Skate 3 är ett sjukt roligt spel. Som går ut på att man åker skateboard och spelet har jättemånga glitches och bugs. Som gör att spelet inte funkar riktigt som det ska. Typ som det där. Ja, så ja, jag hoppas ni gillar videon. Lämna gärna en kommentar ifall ni vill ha mer av det här. Eller något annat spel ni vill att jag ska spela. Så ja. Jag lämnar er till videon. Så ha det så bra. Och hej då. Okej, brevlådan funkar som den ska. Antar jag. Enligt dem funkar den som den ska. Man laggar inte alls. Det är inte konstigt när man går på den här. De lyckades ens göra en brevlåda på ett normalt sätt. Man typ flyger omkring med fötterna. Jag förstår att det här spelet... Jag förstår att det här spelet är väldigt gammalt och dö. Dö, sa jag. Tack. Det här spelet är väldigt gammalt och... Ja. Jag spelade så här ganska liten. Och faktum är att han slängde sin kaffekopp jävligt långt. Faktum är att... jag har spelat det här väldigt länge och jag har redan klart ut spelet, men jag har inte lagt ut det på YouTube för jag har inte kunnat spela in, så nu kör vi här och du ska dö. Gillar du att döda folk, eller som jag brukar säga, kramar dem väldigt hårt i ansiktet med mina knytnävar. Ifall du går runt i Stockholm så ser ni typ, wow, han är ingen bra på att åka skateboard, tänkte jag säga. Så kollar jag på mig själv. Hoppa ner och gör sjön. Jag har ingen aning om vad jag sa. Men jag välte en kille så jag är nöjd. Jag är väldigt nöjd faktiskt. Hej. Aj, what? Hon åt upp min själ. Jag har inte gjort dig någonting. Varför springer du? Jag har bara stått still. What the fuck, kvinna? Du skrämmer mig. Bort härifrån. Han håller inte ens sin dricka. Den bara flyger i hans hand. Wow, någon är arg. Wow, någon är arg. Han slog mig, mamma. Han slog mig. Wow. Jag vet inte att jag kunde flyga. Oj, här händer det grejer. Hon försvann. Hon var en alien. Hon skulle tillbaka till sin planet. Vad händer här egentligen? What? Han försvann också. Det är tufft här som tar fast människorna. Vart kör de vägen? Hej. Han bryr sig inte! Hej! Det är bara en fluga. Jag hatar flugor. Aj. Nej, oj, jag råkade träffa dig när jag skulle slå en fluga. Förlåt mig. För dig. Ja, hej då. Men inget mer om det. Nu ska vi tillbaka till hur grym jag är på spelet. Som den snurrturbo 720-360 soptunna brukar jag kalla dem där. Jag gör mig verkligen för mina kompisar. Jag bara, kalla mig snurrturbo 23000. Sådär. Och alla blev jätteimponerade. De har faktiskt ute på YouTube och jag fick 1 miljard visningar. Så ja. Min halsnacke. Hej. Vad är det för position? I'm just gonna hug you. Hon är inte normal. Hon liksom, jag har nyss slått ner henne. Hon plockar inte ens upp sin vattenflaska. Och hon reagerar inte. Totally normal. Totally normal. Jag längtade tills det skulle komma ett Skate 4. Jag tror inte det kommer göra det, men det skulle vara grymt. För då skulle de... Jag kanske har spelat lite mer logiskt, fast det är lite det som är charmen med det här spelet. Att det är så himla dumt i sitt dumma huvud. Och jag ska på flaket till Narnia! Oh my god, det funkar verkligen inte. Superman! Wow, shabadanne! Okej, det där slutade inget bra. Och min beredda våld tar mig. Kom igen. Jag tror på dig, Lars. Flip, Lars, flip!
Oh jävlar, det där var coolt, fast det där var inte lika. Lars, du är inte värd att leva, tyvärr. Hej, jag är normal. Min mamma sa att jag var fin en dag och då blev jag glad. Jag vill ha vänner. Jag sa att jag vill ha vänner. Jag vill ha vänner. Wow. Coola flips, man. Eller kvinna, för er feminister. Jag har inte ens kommit ner än. Ja, förutom när jag gör kanonboll. Som jag brukar säga när jag verkligen inte kan prata Sverige. Inte liksom att jag blandar ihop svenskan med engelskan. Alltså... Kan du bara vara normal för en gångs skull, Lars? En enda sekund. Tack. Whoop, whoop. Woppa Gangnam Style. Nu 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 nu. Wow, du ska dö. Ja, det är du. Alla ska dö. Okej, han klarar sig själv. Och ni vet att någon klarar sig själv, du menar att de klarar att döda sig själva. Aj! Jag kanske inte bröt så mycket, men jag vet inte ifall ni hörde det där ljudet, men man hörde att hans arm knäckas. Och jag ska upp till en annan värld. Wow! Vart landade min bröda? Där landade min bröda! Oh, det var så coolt ifall han träffade henne. Men ska du ner igen? Dö, bara dö. Tack. För en gång skulle göra vad jag vill att du ska göra. Okej, ta dig upp. Så ja. Så är man. Okej, brädan landade inte på dig. Det var ett misstag. Så nu gör den det. Hon är bra på att kasta saker. Oj. Förlåt. Grind. Nope. Grind. Nope. Grind. Yep. Och så in i väggen bara. Det är inte som man avslutar. Varför går han på räcket? Är du dum i huvudet? Svar ja. Och så svänger vi som en liten kung. Okej, vi ska vidare här. Vi ska försöka överleva den här gången. Hej. Hej. Hej, sa jag. Älska mig. Älska mig. Älska mig. Snälla. Åh, hon älskar mig. Nej, hon hatar mig. Wow. Vad sa du? Vad sa du om mig? Vad sa du om mig? Vad sa du om mig? Så att jag såg ut som ett päron. Jag är faktiskt ett äpple. Okej? Okay? Wow. Jag kan typ alla låtar i huvudet. Ja, vi ska i tre, för jag har spelat det så mycket. Jag har verkligen spelat det för mycket för att det ska vara sant. Och ändå kan jag inte ens åka normalt. Man har typ såhär superkrafter i det här spelet. Jag kan kasta iväg min skateboard. Bra. Du räddade min dag. Och nu min skateboard, jag vet inte fan. Jag håller inte koll på den längre. Och så bara kan jag bara, för jag är Dark Vader. Här. De vet att du skulle dö, inte jag. Här, hej, hej, hej. Kram, kram. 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 Re-kram. Kram. För att du är ful. Kram, kram. Nej, jag gav inte dig en kram. Hörru, kom tillbaka. Jag ska krama dig tills du dör.
Jag ska krama dig genom eld och vatten och skjuta din far. Jag ska bli nästa Justin Bieber, för jag sjunger bra. Alltså jag fick seriöst tårar i ögonen. Det var nog för att jag sjöng så fult, men det kan för att jag sjöng fint också. Jag vet inte. Har det någon gång hänt er att ni sjunger så jävla fult så ni börjar gråta? Det har hänt mig. Nu är Titanic på en bil. Ni, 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 ni. Det är säkert inte ens rätt låt. Ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Vad tyckte ni? Jag tyckte det var fint. Han där borta dog. Han där borta dog. Han där borta dog. Han där borta dog. Jag dog. Okej, innan vi avslutar den här videon så tänker jag bara visa en rolig sak man kan göra. Ska se om jag klarar av det. Det är att göra en hippie jump över en bil. En hippie jump är en sån här sak. Jag vet inte, men det finns något sätt man kan typ slänga sina ben åt sidan. Jag har aldrig kunnat göra det, men jag har sett många typ göra det. Så när de är i luften liksom bara slänger sina ben åt sidan på något sätt. Sagt, jag vet inte hur man gör det, så det blir ett äventyr i sig. Kanske så kanske. Okej, det var inte så. Kanske. Okej, skit i det. Hip jump. Nailed it. Nästan. Aj! What? Nej! Du stannar. Du. Jag ska stå i ditt flak. Där bak. Jag rimmade. Ser du, han skrattade åt mitt rim. Vad är duktig mamma. Jag kan stå på händer. Jag kan ligga ner och bli påkörd av en bil. What? Det här spelet har inga glitches alls. Som ni ser så funkar det här spelet utmärkt. Det funkar precis som det ska. Här ska vi vara. Varje dag. I ett helt liv. Kör på honom. Okej. Okay. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas ni. Jag ska inte avsluta den förrän jag är på ditt flak. Jag ska på ditt flak tillbaka. Okej. Okay. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Det skulle hjälpa mig väldigt mycket ifall ni bara kunde kommentera videon och säga ifall ni vill ha mer. Eller ifall ni vill ha något annat spel på PS3 eller Minecraft eller whatever ni vill se mig spela. Som jag sagt så kommer jag lägga ut minst 3 videos den här helgen. Och ja, nu har jag lagt ut 2. Men jag kommer försöka göra så många jag kan. Och ja, jag vet inte hur många det är, men det kommer förmodligen vara fler än 3. Så kommentera gärna vad för videos ni vet, eller vad för spel ni vet jag ska spela. Och gilla videon om du gillade videon. Jag ber inte om likes, men jag skulle uppskatta det för de här videorna tar väldigt lång tid att redigera. Så ja, ni får ha det så bra. Så ses vi i nästa video och hej då.